Tjenare, välkommen till Morningstar. Hoppas du har en bra dag idag. Här där jag är just nu i ett ställe som heter Horred. Här skiner solen. Vi är på väg till en skola där. Men nu ska jag idag läsa ett bibelord för dig. Du har hört det många gånger, men man kan inte höra det för många gånger, för det är jättebra. Det står så här, jag håller bibeln här jämte mig, fast det är en telefon eller så. Det är Saltaren 23 så står det: Herren är min herde, mig ska intet fattas. Han låter mig vila på gröna ängar. Han för mig till vatten där jag finner ro. Du vet att Gud, det är han som är din herde, eller som tar hand om dig, va? Och han har sån omsorg om dig. Han vill bara att du ska ha det bra. Han låter dig vila på gröna ängar, så att det är lugnt och skönt och bra, va? Han för dig till vatten där du finner ro. Du kan dricka om du är törstig. Och har du tänkt på det? Om det är vid en sjö eller vid havet någon gång, visst är det skönt när man kan få lite för sig själv. Om man hör vattnet klucka kanske mot en brygga eller en båt eller någonting. Så vill Gud att du ska ha det lugnt och skönt och bra ibland, så att du får vila. Så andra gånger så är det fullt ös. Men just nu kanske vi kan ta lite vila. Okej. Ha en bra dag. Vi ses imorgon. Hej då.